Ni såg att det var några spelare som inte var med på träningen här. Och de som har varit längst ifrån match har ju varit Lotta med sin fotled. Det går framåt, men hon kommer inte att spela den matchen som är imorgon, och det har inte du gjort än igår. Men det går framåt, ungefär efter plan. Sembrant går också framåt och kanske något bättre till och med än planen. Men hon spelar inte heller matchen imorgon. Sen hade vi då bättre hopp om Rubensson igår, men jag tror inte att hon kommer spela heller. Därför att hon kände av lite grann efter träningen igår, och idag har hon ju tränat för rehab. Och därför så kommer vi avvakta med henne också antagligen. Och sen så var det då Stina som hade ont i halsen igår, och det hade hon lite idag, mycket bättre. Så att där tror vi då att beslutet tas imorgon när det gäller henne. Men är hon ytterligare bättre imorgon eller är borta, så är hon ju tillgänglig. Och det är ju de. Försäkta, Lotta är ju foten. Sen ja. Lotta har en fotled, en stukning då, va? En rejäl stukning. Och när det gäller Sembrant så hade hon en överansträngning i höftböjan. Och känner mycket mindre idag och var ju med här på uppvärmningen. Och det går klart åt rätt håll. Så det går snabbt tillbaka, men hon är ju inte spelbar imorgon heller då. Men det ser ju positivt ut för flera matcherna sen då. Elin har ju en översträckning i knät och kände av lite i år efter träningen, och därför tog vi bort henne idag och körde rehab, och det kommer vi nog göra imorgon med. Och sen så får vi se efter det då. Är det någon av de här som är borträknade även från Danmarks matchen? Nej, inte nu. Inte än. Utan att nej, ingen utav dem. Framförallt inte Stina då, med halsen där, men inte någon utav dem i nuläget. Och sen får vi se, alltså, vi har ju några dagar bara på oss här, och så ser vi, och vi kommer att ta beslut efter matchen här på torsdag och fredag, vad vi tror. Och en del kommer vi fortsätta med att försöka sikta på nästa match förstås. Hur ska man kunna göra det? Nej, det är väldigt lite egentligen, alltså det är ju små känningar de har, baksidor och överansträngningar och lite sådär, men alltså de får ju behandling för det, och de är ju med fullt i träning och alla är friska i övrigt och så det ser bra ut.